Då hälsar vi er välkomna till Kate Bengtsson. Hur många tror du det är ungefär att det är två barn kvar? Man kan också hitta såna här. Underbart. Så det första vi gör i en sån här process är att försöka skapa ett utrymme. Så målet är att skapa ett utrymme längs med den delen då. Ett hål liksom som vi kan börja jobba i. För att sen sortera det som är där. Man kan ta med den här X147-an inga problem på den där utspartan. Som står i sidorna. Här ska vi också med. Ja, precis. Ja. Då föreslår jag att vi gör in. Och så de två, den och så den i väggen som är med. Ja. Och så den gula fan som ligger där. Ja. Men om vi gör så att vi då, för då kan vi ju utan att, men tills vidare i alla fall, om vi kanske får ta 5-8 meter här med sånt som ska vara kvar i ramväg. Så har vi dem, då behöver vi inte flytta dem, för det är dags att katalysera det i sådana fall. Jag kommer att bli törstig då. Ja.